Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare, det var bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man nu var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen fördjupade vi oss i ett till avsnitt med Borgnäs, där vi analyserade vad själva innehållet egentligen bestod i. Att alla de uppgifter som lyftes fram handlade om märkliga beteenden från poliser i anslutning till mordet, eller Säpos märkliga hanteringar av den information de blivit delgivna genom åren, och varför inte Palmeskenutredningen har haft någon slags insikt i deras arkiv. Vi lyfte även fram Borgnäs demonstrativa ihopknycklande av fantombilden för att lägga den till handlingen, trots att den togs fram för att locka in vittnen från mordkvällen som sett Anthony White på stan, rakt in i mörkläggningens skap. Även att material som Borgnäs redan 2 år tidigare hade lyft fram, som pekade på svenska affärsmäns inblandning i mordet, trots att Sydafrika låg bakom själva mordet. Något som fick bli temat i den hemsnickrade filmen Sista kontraktet i slutet på 90-talet. Men det var det tydliga urvalet av uppgifter som avslöjade vilken agenda statstelevisionen hade inför den stundande kommissionens arbete. I denna del kommer vi att dra lite fler paralleller mellan Borgnäs och Wall, eftersom de redan följts åt sedan lång tid tillbaka och att det finns skillnader i hur de har hanterat hela situationen, speciellt som jag startade min utredning. Både i hur de har hanterat informationen, själva bemötandet, men även hur de hanterar undvikandet. Det är en mer djuplodad redogörelse för hur även personliga egenskaper och erfarenheter påverkar möjligheten att hantera en person när sanningen väl kommer fram. Det är också en förklaring till de egna erfarenheterna i när och hur jag förstod på vilken sida de varit. Erfarenheter jag gärna bjuder på i folkbildningens tecken, eftersom jag inte har några problem med att bjuda på egna felbedömningar. Fördelen är nämligen att skammen av att känna sig dum är den som gör att man kommer ihåg saker till nästa gång man råkar ut för något liknande. Vi måste helt enkelt kombinera de uppgifter vi hittat som visar att statsmedia, både radio och tv, har varit delaktiga i mörkläggningen bara minuter efter skotten och att de måste ha placerat hängivna och medvetna personer som är delaktiga i det på viktiga positioner. Vi läser på Wikipedia om Borgnäs. Lars Johan Olof Borgnäs, född 6 mars 1947 i Västerås, är en svensk journalist och författare och arbetade som grävande reporter på SVT Striptease, Norra Magasinet, då ofta med Thomas Bresky, samt Uppdrag granskning. Han skrev även manus till den svenska humorserien Panik i butiken 1984 med Lars Amble som huvudrollsinnehavare och regissör. Lars Borgnäs, som även är jurkand och civilekonom, gick ut Journalisthögskolan i Stockholm 1976 och arbetade 1977 till 1992 som reporter och producent på Sveriges Radios kanalen. 1993 övergick han till Sveriges Television. Vi har alltså en journalist som i princip haft hela sin karriär inom statsmedia
innan han gick över och blev författare, då han bland annat skrivit om Palmemordet i flera böcker. Det finns nog ingen som inte beundrar Borgnäs i många av de program vi kan se där han har grävt i många av vittnesuppgifterna och ställt sig på vittnens sida för att sedan ställa de ansvariga mot väggen i varför de inte ens utreder dessa på samma sätt som han gjort. Det här arbetet är verkligen ovärderligt när man som jag kommer väldigt sent in i matchen och egentligen bara halkade in via en mörkläggande serie på Netflix. Att Borgnäs har varit den här personen som stått på vittnens sida har varit nödvändigt för att viktig information ska kunna komma fram runt utredningen. Många vittnen har fått komma till tals i radioprogrammet Kanalen och ordentliga redogörelser för relevanta och viktiga händelseförlopp har många gånger visats i programmen han var inblandad i. Jag menar även att de sakliga detaljerna är mycket trovärdiga och att man kan lita på det mesta som lyfts fram. Har aldrig hört något vittne som klagat på hur Borgnäs har lyft fram deras uppgifter på felaktigt sätt, utan det är istället så att vittnen har hört av sig till Borgnäs för att få gehör, när Palmeskenutredningen visat ett stort ointresse. Där har den Säpo-anställda städerskan varit en mycket viktig person för min utrednings skull. Där har verkligen Borgnäs haft sin otroligt viktiga roll. Annars hade nog alla förstått att media avslöjande nog varit inblandade i mörkläggningen. Det är såklart imponerande hur Borgnäs under alla år lyckats med att hålla denna profil i Palmemordskretsar. Men kritiken kommer just mot upplägget. Borgnäs har samlat in information, gjort sitt urval av det som pekar mot poliser, Säpo och Valkitalki och sedan helhjärtat hållit den linjen genom åren. Och det är först när man väl lyfter fram verkliga uppgifter från mordkvällen som man märker att Borgnäs inte längre visar sådant intresse för att vilja att sanningen ska komma fram. Även Gunnar Wall har väldigt skickligt hållit sig på nödvändigt avstånd i sin bok Mörkläggning, där han till stora delar lägger mest fokus på turerna i Ebbe Carlsson-affären, medan han i uppgifterna kring Sveavägen förlitar sig på Elvin Gruvedals uppfattningar och delar med sig av dessa. Det är ett smidigt sätt att själv undvika de avgörande detaljerna för att sedan gräva ner sig i allt det som är irrelevant. Det är precis det här som vi kommer fördjupa oss i framöver, därför att del i att förklara hur mörkläggningen har lyckats under alla år, speciellt som utredningen nu är nedlagd, är att ta tjuren vid hornen och förklara på vilket sätt som två av de mest aktiva låtsassanningssökarna, Borgnäs och Wall, har lyckats att fortsätta att dupera befolkningen i det de gör. Men också på vilket sätt de skiljer sig åt, vilket jag kan dela med mig av, som var en uppfostrande läxa även för mig. Det är dock den resan jag bjuder på, eftersom den kan vara folkbildande för andra. Sedan lång tid tillbaka så förstod jag att Wall inte var intresserad av sanningen, eftersom många av de saker jag lyfte fram till Wall möttes med ett anmärkningsvärt ointresse. Oerfaren och naiv i mitt eget utredande försökte jag tidigt, redan under 2021, att få kontakt med andra sanningssökare i olika forum. Men möttes av mycket blandade reaktioner. Det blev ett tufft uppvaknande hur jag blev bemött. I början var det ofta sakligt, med hänvisningar till manipulerat material, men framför allt slutade det när jag hittade andra uppgifter som styrkte mina teorier och hypoteser. När jag försökte förklara hur min vittnespsykologiska kunskap kunde användas för att se igenom materialet, slutade allt intresse och nyfikna tankar. Det blev istället reaktioner på mig som person och hur konspiratoriskt jag utmanade materialet. Det kom oändligt med antal lösa bortförklaringar och ursäkter om att man gjorde sådana misstag på den tiden och mycket annat strunt. Det blev ett tufft uppvaknande att så många arbetade aktivt med att trycka ner och förminska. I och med att arbetet utvecklades testade jag nya tankar och idéer, men märkte bara att de flesta hade gett upp och bara idiotförklarade och förminskade mina framsteg gällande Engström, som var den delen jag först satte tänder i. Men det var inte bara i forumen jag försökte dela och hitta andra att samarbeta med. Jag skickade även mejl till de personer jag trodde också sökte sanningen, genom att jag skickade min utredning som då var i dokumentformat. Däribland till Borgnäs och Wall. Men även många andra som jag kommer att återkomma till framöver. Det är dock skillnaden i reaktioner mellan Borgnäs och Wall
som jag vill belysa, eftersom det kan avspegla hur mönstret har sett ut i det arbete de har gjort genom åren och varit delaktiga i. Jag fick nämligen väldigt snabbt kontakt med Borgnäs, som bekräftade att han tyckte det jag hade att komma med var intressant och uppmuntrade till att jag skulle fortsätta. Vilket till en början var stort, eftersom jag sett hans program där han ställde de ansvariga mot väggen och hade stor respekt för på vilket sätt han gjorde det. Att han även stod på de misshanterade oskyldiga vittnenas sida fick mig, liksom många andra, att verkligen respektera det han bidragit med genom åren. Även de otroligt viktiga och avgörande uppgifterna som han delat med sig av, som varit avgörande för min utredning. Men i samband med att min utredning utvecklades och jag skickade nya versioner så fick jag aldrig någon återkoppling. Inget intresse med frågor om vad jag menade eller vilka belägg jag hade för hur jag tolkade uppgifterna. Inget intresse för vittnespsykologi som kunskap. Jag möttes bara med många svepande bortförklaringar om allt annat som han var upptagen med. Böcker som skulle skrivas. En Finlandsresa som skulle göras när jag väl ringde. Inget konkret intresse, inga konkreta frågor. När jag även efterfrågade material som jag trodde att han hade enkel tillgång till, som exempelvis ljudfiler från radioprogrammet Kanalen, fick jag aldrig några besked, oavsett hur många gånger jag frågade. Men till skillnad från Borgnäs var Wall ännu mer ointresserad och på gränsen till ignorant. Det var till och med Borgnäs som i början petade på Wall att i alla fall ta del av det jag försökte lyfta fram. Men även Wall var så upptagen med bloggen och sin kommande bok. Det var i alla fall av Wall som jag fick några svar på vad han tyckte om flera av de avgörande punkterna jag försökt lyft fram, som jag visat i tidigare avsnitt på kanalen. Av respekt för båda herrarnas mångåriga kunskap och även när de blev utsatta för podden Granskande granskare försökte jag ta herrarnas parti, vilket inte alls var så svårt vid den tiden eftersom de 2 Engström-spindoktorerna försökte sälja in Engström som gärningsman, trots att jag förstod det verkliga händelseförloppet. Men dilemmat för Wall var att han redan försökt sälja det andra, Engströms lögnaktiga händelseförlopp, och vägrade uppenbart att backa från det, hur välmotiverat den var, och som jag lyfte fram på hans blogg. Det var här som Wall förlorade på att han ointresserat vägrade att ens lyssna på den verkliga förklaringen, och i och med det var det så lätt att förstå vad Wall höll på med. Med det nedvärderande och förminskande. Du verkar ju ensam att tro det här. Det var heller inte då så svårt att förstå hur många andra bland Walls bloggskrivare och DN-artikel-entourage som arbetade på samma sätt. Som genomgående utsatte mig för hånande och förminskande epitet i en stridström. Där uppsökande av läkarvård för mina vanföreställningar hörde till de grövre. I samband med att Wall stängde av mig från bloggen för att verkligen bara dela en bild på grandmannen och Theo, och frågeställningen för bloggen läsare om inte det kunde vara något att diskutera, var såklart spiken inslagen i kistan. Det som är folkbildande i det hela är dock att hela Walls agerande mönster har byggt på att ignorera och stänga av dem som försökt lyfta fram verkliga och relevanta uppgifter. Istället har Wall varit den som ska ge sken av att granska allt annat som händer runt Palmemordet. Alla vilseledande böcker som kommer ut som Wall ska recensera och skapa nya skendebatter kring på hans blogg. Han dyker upp i några tv-program. När något nytt påhitt ska kommenteras så får Wall gräva i sina gamla böcker och lyfta fram precis de körsbärsplockade uppgifterna som passar i den kontexten, för att alla vi andra bara ska känna att Wall har koll på läget, han kommer att lösa mordet en dag. Det blir bröd och skådespel åt folket. Wall är definitivt erfaren att göra det han har hållit på med under så lång tid. Att gräva i uppgifter och lyfta fram sina tankar om det. Förbereda sig så han kan hålla långa monologer och resonemang, speciellt när det inte har något med det verkliga händelseförloppet att göra. Att gå in på djupet i alla turerna runt Ebbe Carlsson-affären är egentligen bara relevant om man förstår att hela mörkläggningen runt Palmemordet skedde direkt efter mordet, och att Ebbe och Holmér lekande i att hitta andra att låtsas sätta dit var det som låg till grund för alla tokigheter som hände senare. Hur justitieministern kunde bli indragen och inblandad. Att Wall idag lägger så mycket tid på att hitta alternativa förklaringar till Jordås hemsnickrade narrativ
säger en hel del om att det inte är sanningen han lägger energi på och därför avslöjande redan vet vad som faktiskt har hänt. Ska man idag fråga Wall något som är mer relevant till hans egna ensamma galning, löjtnant X, så kan man fråga vad löjtnant X pratade med paret Palme om vid reklampelaren, om nu Wall fortfarande menar att det var en del av händelseförloppet. Kanske en fråga om varför inte Lisbeth sa något om det och istället pekade ut Christer Pettersson. Men Wall är nog insiktsfull om sina egna styrkor, men också sina svagheter. En personlighet som förlitar sig på sakliga detaljer i ett inövat, repeterat och övertygande tankemönster. Wall är ingen personkännare. Vill inte prata med vittnen, utan hänvisar alla till Palmeskenutredningen. Någon som har psykologisk kunskap och som förstår hur Wall agerar och hur han så smalt sköter sin blogg på ett väldigt diktatoriskt sätt. Förstår också hur man kan utnyttja de här svagheterna för att tydliggöra och avslöja dem. Det är därför som det inte var så svårt att dra ner byxorna på Wall och gänget förra sommaren, när Wall, Kjellberg och Hasselbom gaddade ihop sig i den mobbtrio som gjorde allt för att flytta fokus från konkreta och sakliga detaljer till att bara handla om personliga påhopp och att jag inte köpte deras premisser och deras redan planerade satta agenda. I samband med att Stocklassa serie lanserades på alternativa kanaler. Det var därför som jag förstod att det enda Wall kunde göra var att stänga av mig igen. Eftersom jag sett igenom det uppbyggda narrativet, men framför allt det ointresse för det verkliga händelseförloppet under så lång tid tidigare. Wall får i min värld personifiera den så kallade cancelkulturen som MS Media så energiskt slår ett stort slag för nu, eftersom yttrandefriheten är så hotad genom att människor får säga vad de kan, tror, tycker och vet. Med Borgnäs är det lite annorlunda i hanteringen. Vilket också varit utvecklande i både positiv och negativ bemärkelse. Borgnäs har nämligen mer av en stryka medhårs kompetens. En personkännare som kan tolka både innehåll men även kroppsliga signaler. Vilket blir mycket utvecklande och tydligt i de program man deltagit i, när Borgnäs reagerar både på vad som sägs men också på hur det sägs, som om personen skakar på huvudet. Allt detta finns i utfrågningen vi tog upp i förra avsnittet. Borgnäs har träffat otroligt många olika personer där deras uppgifter och berättelser blivit lyssnade på och han har varit noga med att detaljer blivit korrekt rapporterade. Dessa egenskaper kan förstås användas för att få fram det man vill, vilket också kan tydliggöras genom att knyckla ihop fantombilden så vi kan lägga den till handlingarna och demonstrativt städa undan den. Så vad är det då för fler utmärkande drag för Borgnäs än att han inte har tid att svara på frågor, bidra med eget material? En annan avslöjande sådan får man faktiskt i serien Granskarna granskar. Där Borgnäs gärna lyfter fram information från material han fått från Arne Irvel. Ni vet den mordutredaren som inte blev uppringd på mordnatten när det handlade om att lösa ett svensk statsministermord. Det var nämligen så att de som ifrågasatte Borgnäs uppgifter frågade honom varför han inte delade med sig av Arne Irvels information. Vilket Borgnäs hade svårt att förklara. Det här är nämligen en av de rent konkreta vattendelarna som blivit tydligt för mig genom åren, när jag som novis inte ens har tillgång till så mycket material. Varför delar inte de så kallade sanningssökarna med sig av det som finns tillgängligt, så vi alla kan hjälpas åt att lösa mordet och mörkläggningen? Jag har själv delat med mig av allt som efterfrågats och till och med min utredning utan kostnad, så länge den var i dokumentformat och sedan via YouTube, utan att tjäna en enda krona på vad jag i åratal har lagt energi på. Det har ingenting med offerkofta att göra, därför att jag varit tydlig med att det aldrig har handlat om att tigga och tjäna pengar, eller sukta efter berömmelse eller bekräftelse. Det handlar bara om att sanningen ska komma fram. Därför är det anmärkningsvärt med mångårigt engagerade personer som ger sken av att gå hur långt som helst för att sanningen ska komma fram, men som vägrar dela med sig av sitt egna material. För övrigt har det blivit ett konkret verktyg som jag använder i kontakt med personer som jag förstår sitter på information. Och hittills har det varit ett tydligt utfall,
för att kunna konstatera vilken sidan mörkläggningsskiljelinjen som personer befinner sig på. Oavsett om de överhuvudtaget tror något på det jag lyfter fram. Det finns de som inte ens förstår hur jag har kunnat avslöja så mycket genom åren med min kunskap. De som inte förstår vad som är faktiska belägg eller bara mina tolkningar av materialet, vilket är helt okej om man inte förstår kunskapen. Jag har aldrig velat övertyga någon mot dennes vilja. Men även i dessa lägen har de delat med sig av information de haft tillgång till och i förtroende av att jag hanterar den på det sätt som jag har blivit instruerad. Det är här som ännu ett verktyg kan läggas i lådan för hur man avslöjar mörkläggare eller inte. Konkreta belägg på motsatsen är när skådespelaren krävde att jag tog bort redan överenskommet material i mina videos utan att överhuvudtaget motivera varför det helt plötsligt krävdes. Det är även här som jag många gånger bad P. Lakajen dela med sig av foton från mordkvällen som han hade tillgång till när jag delade material med honom som han ville ha. Självklart slutade det i lögnaktiga offerkofta historier om att han inte hade någon dator längre, inga pengar, inget material. Men redan i nästa video han producerade dök det upp intressanta bilder. Och när det gäller Borgnäs och Arne Irvell så är hans upprepade viktiga frågeställning varför ingen ringde in Arne Irvell på morgonen. Men när jag lyfter fram att jag vet svaret på frågan och undrar varför han inte visar större intresse så bekräftar det bara att det bara är spel för gallerierna. Borgnäs vet precis vad som har hänt men är mycket skicklig på att inte avslöja det. Vilket leder till de få gånger jag har haft kontakt med honom. De gånger jag har tackat honom för de uppgifter han bidragit med och att vi delar flera moment i mordkvällens händelseförlopp. Exempelvis att det kanske inte var gärningsmannen som vittnet Jeppsson hörde och sedan såg springa upp för trapporna. Hur poeten i en video anklagade Borgnäs för att plantera falska minnen hos vittnet Jeppsson. När jag i samband med det varnade Borgnäs för många av de mörkläggare som deltog i Palmemordskonferensen så förstod inte Borgnäs varför jag ifrågasatte hans deltagande i konferensen 2023. Även då bad jag honom i alla fall ta hand om Göran Björkdal och Birgitta Karlströmdorf, vilket är en av de bilder som jag visar upp i nästan alla videos. Även det ett kvitto på hur Borgnäs stryker medhårs. Fortfarande ointresserad och ofrågandes av all den information som jag försökt lyfta fram i min utredning genom åren. Men för mig var en definitiv spik i kistan när jag under Palmemordskonferensen 2024 får se att Borgnäs även tar hand om Inga-Britt Ahlenius efter att jag initialt fick ett intresserat svar från henne på mejl som sedan avlöstes med en total tystnad och ignorans. Det var då jag förstod att Palmemordskonferensen var mörkläggande Palmemordsarkivet, poddens, Wall och Borgnäs, årliga lilla mörkläggningskonferens där de ska ryggdunka varandra för att undvika grövre formuleringar. Det är verkligen en otrolig fördel att ha koll på mörkläggarna och deras agerande mönster. Det kan nämligen avslöja vilka uppgifter kring mordet som de har vägrat att tagit i, på samma sätt som de gjort med andra avslöjande detaljer vi har lyft fram på kanalen. Ta verkligen in det här. Det är alltså inte bara via de förminskningar och framlyftande av irrelevanta uppgifter som avslöjar mörkläggarna. Det är även det som de inte ens behandlar, men som måste diskuteras om man verkligen har ett ärligt motiv att få fram sanningen. Ett sådant avgörande kommer vi komma till framöver. Det finns även andra personer som träffat Borgnäs som kan berätta en del om honom. Många har verkligen den stora respekten för hans arbete och det han gjort i rutan. Men ställer man rätt frågor så får man ofta en helt annan bild. Jag ska försöka dela med mig av det också. Ber man om att redogöra för vad någon pratade med Borgnäs om, vilka ämnen, vilka detaljer, vem som tog upp vad och i vilken ordning saker hände, så händer det saker. Det blir lite som att hålla ett utredande vittnesförhör med en person. Börja med att berätta fritt och sedan kliver man in och ber någon förtydliga detaljer. Då blir det också väldigt tydligt att personen själv inser att Borgnäs dragit ut information ur personen. Medan Borgnäs själv inte delar med sig av något sakligt.
Inte ens vad han tycker och tror. Heller inget material han har tillgång till. Det är precis det här mönstret som avslöjar Borgnäs. Han stryker medhårs på ett skickligt sätt. Det finns de som uppger att de blivit pumpade flera gånger av Borgnäs på vad de vet. Han kontrollerar informationsflödet, tar reda på vad man vet, men har själv ingen tid att ställa intresserade frågor. Har inte något att dela med sig av. Så för att konkret sammanfatta, så ni verkligen förstår hur länge som jag givit både Wall och Borgnäs lika möjligheter att intressera sig för det verkliga händelseförloppet, så kommer ni att få ta del av själva inramningen. Det mesta annat som hänt under tiden har jag tagit upp i respektive video, när innehållet har varit relevant för ämnet som har behandlats. Det var alltså redan i januari 2022 som jag skickade mejl till båda herrarna med min då aktuella utredning. Wall svarar: Tack för ditt mejl och det bifogade dokumentet. Tack även för dina tidigare mejl som jag tyvärr inte hunnit fördjupa mig i ännu. Jag förstår att du lagt ner mycket arbete på att sammanställa dina slutsatser, men jag ligger beklagligt nog efter min inläsning av material och kan därför inte säga något om när jag kan gå igenom vad du skrivit. Det vore samtidigt tråkigt om jag skulle bli någon sorts propp i sammanhanget, och jag vill därför föreslå dig att skriva till min blogg och delta i debatten där om du så önskar. Då når du en ganska stor krets av initierade personer som ägnar mycket tid och intresse åt Palmemordet. Vänliga hälsningar. Gunnar Wall. Märk väl att detta svar kom alltså för snart 3 år sedan. För att verkligen runda av hur och varför som Wall hänvisade till sin blogg, sin kontrollerade bubbla, redan för flera år sedan, så är det för att han ska få hjälp av sitt entourage att döda alla oliktänkande och utmanande diskussioner. Som jag nyligen redogjorde för i ett inlägg på kanalen, så är jag så glad att jag inte fastnade på bloggen med mina teorier om Engström. Något som jag nu kan jämföra mig med en annan profil på bloggen. Som ett mycket tydligt aktuellt exempel på mörkläggande kontrollerade bubblor, där jag som tur är sedan länge undvikit att lägga min energi. Det är nämligen en användare på Walls blogg med profilnamnet VVA som sedan lång tid tillbaka tillbringat otroligt mycket till att bidra med konstruktivt tänkande. Även jag har haft intressanta utbyten med VVA och vi delar en del i ett mycket avgörande händelseförlopp om att det var Engström som förväxlat och fliende vittne sprang upp för trapporna till åsen. I just denna diskussion så är Wall och hans medsagoskribent, Gidlöv, till DN-artikeln om Engströms lögnaktiga varande vid mordplatsen direkt efter skotten, totalt hänsynslösa i hur de bara förminskar och misskrediterar denna del i händelseförloppet. Precis det som jag själv tog upp med Gunnar i ett tidigare inlägg, när jag beskrev och förklarade och motiverade med belägg hur Engströms hela springtur som förväxlat vittne på mordkvällen sett ut. Läs gärna själva tråden där Wall tar en mycket aggressiv hållning mot VVA om just detta. Att han aldrig har lyckats övertyga någon om denna tes. Wall gör en summering över hur många inlägg VVA gjort och hur stor mängd som handlar om denna del. Även informerar om hur han tidigare hanterat det. Jag beslutade till sist att sätta stopp för den diskussionen i detta forum eftersom den enligt min uppfattning bara trampade runt och hade ett begränsat intresse för bloggens läsare generellt. Och VVA behöver förstås inte alls acceptera att Engström aldrig sprang upp för trapporna. Han får gärna vidhålla den uppfattningen. För min del har jag bara beslutat att den debatten är avslutad här på bloggen. För er som följer kanalen och är vaccinrader mot förminskningar av relevanta uppgifter och nu fått en verklig uppfattning av vad som hände på mordkvällen, så förstår ni nu alltså att sanningen om vad som hänt inte är något som Wall är på jakt efter. Sanningen är alltså av begränsat intresse. Det är detta sätt att styra nyfikna sanningssökare till de befintliga forumen för att ätas upp av mansplainande och härskartekniska ältanden och hjärntvättanden av körsbärsplockade uppgifter från ett manipulerat och mörklagt Palmeutredningsmaterial. Det är så många som drabbats av detta om man bara följer vilka som seriöst diskuterat i olika kommentarer.
Det är till och med så att motattackerna och förminskningarna av andra personers konstruktiva bidrag har väglett en in på viktiga detaljer just bara för hur de blivit behandlade och mottagna av uppenbara mörkläggare. De uppenbara bakomliggande motivbilderna finns alltså redan i utsagorna och agerandet. Hade även jag bara haft enkla, gissande, ogrundade teorier så hade även jag blivit uppäten direkt. Skillnaden är kunskap och förmågan att förstå människor i deras agerande och se igenom ett uppenbart avslöjande ointresse och ett tydligt mörkläggande censurerande agerande. För mig som redan drog detta med Engström för Wall i februari 2022 så hoppas jag ni kan ta in min lättnad. Vad glad man kan känna sig för att man tidigt såg igenom Walls mörkläggande smutsiga hantering och ointresse för verkliga och relevanta uppgifter. Vad som hade hänt om jag hade gått på Walls smutsiga förminskande för snart 3 år sedan. Vad hade min utredning och konkreta avslöjanden varit då? Hade jag varit precis som VVA är just nu, den som nu kryper till korset och ber om ursäkt för att ha ifrågasatt den allsmäktige Palmemordsmörkläggaren Wall och hans entourage på bloggen. Trots att han har goda skäl för det. Visst ifrågasatte även jag länge om Wall bara av dumhet och okunskap ignorerade det verkliga händelseförloppet. Men när min 6 månaders avstängning skedde, bara för att jag vill publicera av en bild med matchning av Theo och grandmannen, så var hela det smutsiga agerandet bortom allt rimligt tvivel. Att även lyfta diskussionen om Engström som förväxlat och fliende vittne upp för trapporna till åsen ger alltså samma typ av avstängning, vilket bara bekräftar ännu mer. Och att samtidigt filtrera bort denna diskussion från en blogg som ska ge sken av att handla om Palmemordet avslöjar verkligen allt. Är det då så svårt att se upplägget i cancelkulturens kärnfulla agerande? Att inte ens en avslöjande bild på att Olof Palmes vän Theo från Kreta eller att Engström som förväxlat och fliende vittne som sprang upp för trapporna skulle kunna ha något med händelserna på Sveavägen att göra. Och därmed inte ens får finnas som diskuterade ämnen i forum för Palmemordet och därmed helt ska censureras. Det är precis här som man får försöka nå ut själv via en egen YouTube-kanal där man får finna sig i att visningar regleras och engagemanget kontrolleras så långt att kanalen håller på att dö ut. Hur många av er andra sanningssökare hade orkat stå emot denna situation? Hur många av er andra har blivit drabbade? Hur övertygade har ni varit om vad ni faktiskt utrett fram? Hur kompetenta har ni varit att syna mörkläggarna och deras smutsiga ageranden? Hoppas att även andra drabbade kan göra gemensam sak framöver och se till att allt detta får ett slut en gång för alla. Att oskyldigt indragna i den här soppan får upprättelse för vad de varit med om. Så nu när vi har ramat in Walls ointresse kring verkliga detaljer efter nästan 3 år, så går vi igenom hur Borgnäs svarar på mejl i början av 2022. Hej! Jag läser din rapport och är fascinerad. Ditt scenario är fullt realistiskt och byggt på en sagolik mängd intressanta iakttagelser och slutsatser. Jag vill väldigt gärna diskutera detta med dig framöver. Jag har några pusselbitar som passar väl in i bygget, men även några invändningar. Är det okej att jag skickar materialet vidare till 1 eller 2 mycket kompetenta kamrater för bedömning? Hälsningar Lars. När, hur och varför jag under åren avslöjat Wall har jag mer eller mindre redogjort för i tidigare videos. När det gäller Borgnäs har jag skickat ett 10-15-tal mejl genom åren, både med min utredning i alla versioner och även länkar till YouTube-videos som jag ansett vara värde. Mitt senaste försök var så sent som i våras, när jag ifrågasatte hans agerande. Avsaknad av utlovad respons. Märkliga formuleringar på Walls blogg om utsikterna för en lösning. Hans deltagande i Palmemordskonferensen. Hans uppmuntrande, men ointresserade agerande. Borgnäs svarar då alltså så här i slutet av mars i år. Hej. Jag beklagar att du fått vänta så länge på ett livstecken från mig. Orsaken till att jag dröjt är inte att jag varit negativ till det du skrivit. Tvärtom,
Jag har tyckt att det är intressant. Men jag har haft svårt att förhålla mig till det, att ha genomtänkta synpunkter på ditt scenario. Nu är dock läget annorlunda. Av olika skäl, bland annat nytillkommen information, inser jag nu att din analys är både klartänkt och betydelsefull. Det gäller inte minst din bedömning av några av de inblandade personerna. Jag vill inte vara mer precis på detta forum. Samtidigt ser jag fortfarande svagheter, såsom exempelvis teorin om den grekiska haren. En hare, ja, men kanske en annan individ. Jag ställer mig också undrande till din tanke att Engström skulle ha varit den som slog larm på Kungsgatan. Det och en del annat skulle jag gärna vilja höra dig utveckla. Hur som helst, din text är mycket tänkvärd och i stora drag köper jag din bild av hur mordet gick till. Jag tänker mig att vi borde träffas och resonera om det som skiljer oss och det som förenar oss. Tror du att det skulle kunna vara fruktbart? Hälsningar Lars. Så för att vara tydlig med detaljer, så har Borgnäs efter dryga 2 år svårt att köpa att Theo varit inblandad i något runt mordet. Trots att jag skickat bilder på Theo och skissen på grandmannen. Borgnäs undrar alltså om det kan vara någon annan än en grekisk hare inblandad, trots uppgifter om Lisbeths utländska språk som finns i vittnesuppgifterna och i min utredning. Borgnäs har svårt att förstå att det var Engström som stoppade Söderström på Kungsgatan, trots min grundliga och mycket ordentliga utredande om Engströms förehavanden på mordkvällen. Med alla belägg jag har för det. Det är 2 av de viktiga delarna som jag avslöjat och som jag är 100% säker på varit en del av det verkliga händelseförloppet. Förstår ni verkligen inte hur avslöjande avvisandet är när inga nyfikna och ödmjuka frågor kommer, men ändå ska uppgifterna avvisas? Blir det inte då väldigt avslöjande att just mina förklaringar om att Statstelevisionen hjälpte Palmeskenutredningen med att tapetsera nyhetsrapporteringen med bilder på mannen med en sotarmössa, fantombilden och polis-AA, samt hade djuplodande program med vännerna från Kreta, där Theo får sitta och bli inzoomad, för att personer ska känna igen honom och höra av sig till utredningen? Blir inte motivet tydligt att just denna uppgift vill inte Statstelevisionens mångåriga representant ska komma fram? Det ödelägger nämligen hela hans livsverk och hans medvetna parasiterande på mordet med sina böcker. Men som skådespelaren skulle ha påstått, han kanske bara såg det som ett jobb. Hoppas verkligen alla kan förstå hur man avslöjar ett uppenbart mörkläggande agerande när man vägrar gå utanför de officiella sanningarna. Kom ihåg, Borgnäs grävde ordentligt i vilka olika vapen som kunde skjuta ut de ditlagda kulorna, men ifrågasatte aldrig vittnesuppgifterna om smällare och Vincent Langes och teknikers uppgifter om just ditlagda kulor. Självklart fortsätter Borgnäs att hamra in de officiella sanningarna helt i statsmedias tjänst. Efter ytterligare mötesförhållanden, efter mejlet, så är det bara bestämma sig för att den tiden och engagemanget fick räcka. Och allt får sättas upp på kontot för kostsamma nyttiga läxor och erfarenheter man får skämmas för och komma ihåg resten av livet. Hur man blivit strikt medhårs och tömd på information utan att få något tillbaka, mer än ett tröttsamt förhållande. Jag kunde bara konstatera att allt utdragande och insamlande av min information bara var en del i hans sätt att hantera vittnen och oss privatspanare, vilket också bidrar till att min poäng med att Wall och Borgnäs var delaktiga i den tyska dokumentären var just att infiltrera privatspanargänget, som vi redogjorde för i en tidigare video. Så poängen var att även dela med mig av min egen utredande erfarenhet, så detaljerat som möjligt, för att fler ska kunna förstå hur mörkläggningen har gått till genom åren. Även hur personlighetstyper spelar in i hur man kan förstå hur de kan agera olika. Jag kan även erkänna att jag var otroligt respektfull mot Borgnäs, då det han lyft fram genom åren varit så avgörande. Att jag hade en allt för stor respekt, som grusade mitt omdöme i vad jag blev utsatt för. Nu har det inte direkt påverkat själva utredandet, då herrarnas hantering inte varit avgörande. Men visst hade det varit bättre att inte gå att hoppas på deras hjälp i onödan. För ett tag sedan såg jag även Borgnäs presentation från Palmemordskonferensen, där även Inga-Britt Ahlenius närvarade,
och att Borgnäs fortfarande springer runt med Magnum, skyller på Säpo och annat strunt ger bara ännu mer belägg för att han var statsmedias representant redan från början och fortsätter nu att parasitera på Palmemordet. Genom att sälja böcker med hemsnickrade händelseförlopp, att Lisbeth skulle vara den som har blivit skjuten först. När hon egentligen inte blev skjuten alls och yrkesmördaren Anthony White iskallt avrättade vår statsminister på öppen gata en februarikväll 1986. Att Anthony White befann sig i Säpos lokaler dagarna efter mordet har ju just Borgnäs vetat länge eftersom det var städerskan Ylva G som hörde av sig till honom med båda 2 avgörande tipsen om Anthony och att Palme blev skjuten som privatperson. Det gäller ju att försöka förstå vad en person vet och inte vet för att kunna förstå bakomliggande motivbilder. Även en annan mycket färsk utsaga från Brognäs belägger ännu mer att det bara handlar om att strika medhårs så långsamt man kan. Och att Borgnäs bara spelar ointresserad och dum. Finns i ett nyligen inspelat samtal med Borgnäs i Tyresö-radion så verkar nu Borgnäs lyfta fram att det kan ha varit 2 olika personer vid mordplatsen. En som paret Palme samtalat med och en som avlossade skotten. Ändå verkar Borgnäs helt oförmögen eller ens intresserad av att överväga Palmes vän Theo från Kreta. Det är det som avslöjar honom. Speciellt som han menar att Lisbeth aldrig har sagt något om detta och har betett sig märkligt, men helt utelämnar uppgiften om att Lisbeth skulle ha sagt något på utländskt språk i samband med skotten. Varför skulle hon uttalat något på annat språk om Säpo låg bakom mordet? Det är så dumt, eftersom jag vet att Borgnäs vet om Theo, den grekiska haren, för att han har sagt att han inte tror det var han. Att det skulle vara någon annan. Förstår ni inte hur tydligt det blir att man undviker sakliga argument som stöder uppgifterna när man bara tror något annat? Lisbeth sa något på grekiska eftersom hon varit på Kreta flera år i rad och att de precis träffat Theo vid reklampelaren. Borgnäs lyfter också fram att det kan ha varit 2 separata händelser som utspelade sig och att de poliser som han tidigare så kategoriskt har pekat ut nu bara kan vara en del av det andra som man aldrig har fått reda på något om. Hur kan Borgnäs nu börja tro något annat utan att ha en rimlig förklaring? Är inte det märkligt? Överge mycket tydliga tidigare utpekanden med något han inte ens kan argumentera för. Nu är det bara att peka mot allt Säpo och han nämner även Kossi van Tutte. Men de poliser han tidigare hängt ut kan alltså inte hänga ihop med den övningen eller? Att de varit delaktiga. Ingenting har med Stay Behind att göra. Det är så pinsamt genomskinligt att han vet precis vad han ska undvika att koppla ihop. Vad den verkliga sanningen är. Vilket leder just till den viktigaste utelämnade delen i samtalet. Att poliserna varit i Sydafrika på träning och övningar i gerillakrigföring. Borgnäs nämner inte Sydafrika en enda gång i ett utvecklande resonemang. Det är bara jättedumma Säpo som Putienen lyft fram redan fanns tidigt i ledningscentralen. Det är fortfarande Säpo som har Palmes personakt som var i ledningscentralen som redovisat att Palme var övervakad. Samma gamla tugg som på 1990-talet. Säpo är nu musslan som ingen kan titta in i. Vilket i grunden är märkligt. Olof Frånstedt har ju uppgett att Säkerhetspolisen varit underställd regeringen och varit en rapporterande myndighet. De fattar inga beslut själva. Det är samma svammel om motivbilder. Palme var landsförrädare, högerspöken, militärer och allt möjligt skit som slängs ut. Varför skulle svenska militärer i landets tjänst ge sig på det egna landets demokratiskt framvalda statsminister? Det finns inte, utan att dessa personer åker dit. Det blir ju ett hot mot hela det demokratiska systemet. Märk även i detaljerna. Borgnäs utmanar aldrig de officiella sanningarna. Varför vittnen pratar om smällare och kinapuffar ska ha handlat om att man laddar kulorna med mindre krut. Det handlar aldrig om att kulorna var just ditlagda och att det fanns skäl att skapa villospår och att alla skulle jaga fel vapen. Som sagt, så länge ingen vet att jag har matat Borgnäs med den verkliga sanningen i flera år och att han bara svarat med upptagenhet,
ointresse för detaljer och vägran att lyfta fram de verkliga avslöjandena trots alla frågor han låtsas som han har, så kommer han fortsätta bedra och parasitera genom att sälja sina böcker om mordet. Där han ska försöka övertyga om att Lisbeth blev den som blev skjuten först. Det är bara fruktansvärt pinsamt och löjligt. Det är bara förbereda er på ett löjligt undfliende. Jag har varit naiv från Borgnäs den dagen sanningen kommer fram. Det är hur Borgnäs vägrar att intressera sig för sakliga och konkreta belägg som avslöjar att han fortsätter i statsmedias tjänst för att sko sig på och parasitera på mordet i alla de forum han har möjlighet i. Inget om städerskan Ylva G på Säpo som såg Anthony White i lokalerna dagar efter mordet. Inget om att Palme sköts som privatperson och inte statsminister. Inget om vittnet utanför Grann som blev hotad av åklagerskan. Inget om likheterna mellan just vittnet Wennelings skiss och bilden på Theo, som jag vet att Borgnäs har sett eftersom jag skickat den till honom. Allt detta redovisat i folkbildningens tecken, för att alla ska få reda på hur mörkläggningen har gått till. Poängen med att även lyfta fram Borgnäs och hur det gick till när jag själv konstaterat vilken sida han befinner sig på, är att jag nu hoppas att alla kan förstå hur mörkläggningen har gått till. Det är lättare att se hur den pågår fortfarande idag, även fast utredningen är nedlagd. Wall och Borgnäs har varit aktiva under mycket lång tid, medan guldspadar och andra utmärkelser har haglat i mörkläggningens tjänst. Vi förstår bättre hur Uppdrag granskning gick ut och minneshålade allt som hade med Christer Pettersson att göra, innan man planerade peka ut Engström som oskyldig syndabock. Samtidigt som podden drogs igång gärna bjuder in Wall, Borgnäs och även Kari Putiainen att sitta och dra sina detaljer, teorier, men framför allt göra PR för deras vilseledande böcker. Hur fler i YouTube-världen ställer upp på detta och säljer in den ena utpekade oskyldiga syndabocken efter den andra. Bara för att ge bröd och skådespel åt folket. Så ingen ska orka själv gå igen det oändliga materialet, lita på de officiella sanningarna och drabbas av Palmeviruset. Men det visade sig att det bara behövdes rätt kunskap och engagemang för att avslöja det hela.